välkomna och vad ska vi göra idag? Jag tänkte vi skulle valla in biljardskott. Ja, då kör vi på. Let's go! Ja, där satt de. Hur var det? Det var ganska svårt, men man ska tänka på att ha lite extra mycket kraft. Man får trycka hårt, eller hur? Exakt. Vi ska spela in sen när man vallar bakom egen målvakt också. Ja, vad bra. Det är kul. Ja. Okej. Okay.